Men det jag undrar mest, det är att går du att gå tillbaka sen och ta ett vanligt yrke efter att man har blivit känd? För att jag hade nämligen en kollega som gjorde det precis och det verkar fungera så där. Heter du Babben? Ja. Men vad är det här? Jag jobbar. Det blir 139 kronor, tack. Men vad fan? Du är Babben! Jag får avlösning till kassett, tack. Det går inte, det funkar inte. Jag vill på lagret.